Förlåt. Mycket ser du trött. Jag är lite trött. Ja. Alltså det här mörkret. Vi har ju velat filma in ju när det är lite ljust. Men alltså, välkommen till Sverige. Ja. Det går inte. Det vad är det här? Tufft. Är det en present? Ja, men du fick en present av vår bästa Andreas. Men är det så? Jag ser direkt vad det är. Andreas på Yamaha. Tror du han känner dig eller? Är min kava, den jag älskar. Andreas. Så gull. Vad är det här då? Du är ju redan det var en present till mig. Aha. Titta vad det är. Får jag kolla vad det är? Är det roligt eller? Oj, vad är det? Oj! Ja, en Swiss Army knife. En wingman, står det. Ja. Vad är det då? Men vad gör man med den här? Jag kan ha den under sätet på min enduro. Jaha, för att typ... Nej, men om det har gått åt helsike och jag behöver laga någonting loss. Så finns det allting. Jaha, jag ska komma loss. Ja, men gud vad bra. Varför gav inte vi någon till honom då? Jag gav till honom och du ska väl också ge till honom. Aha, vad gav du då? Kalsonger. Men nu fick jag lite dåligt samvete. Den där kostar ju mycket mer än kallingen. Alltså. Jag får ge någonting mer till honom. Ja, det får du göra. Jag tänkte ta en kaffe för att jag är obviously väldigt trött. Ja. Men snön är borta. Jag är ju typ rätt glad för det. Ja, det är jag med. Ja, men det enda som jag kände, du vet, som jag sa till dig också så här... Nu har man stått och skottat liksom, i en evighet. Och sen tar det en dag när det blir lite varmare. Så är det bara, oh, jag hade inte behövt skotta. Ja. Hur är det med din skottskada då? Nu, den är bra. Har vi sagt det här? Jag vet inte. Nej. Men jag fick ju en inflammation i min arm. Ja, den var helt svullen. Ja, alltså den var... den är typ fortfarande lite svullen om du tittar. Ser man dem bra här? Just den här delen. Ja, och varje gång jag då gjorde så här så knakade det hela... Jag är fortfarande lite. Ja. Men jag har inte ont. Så att jag är fine. Nej, du har inte hört någon gnäll på några dagar. Nej, så du märker att då har jag inte ont. Men annars så preppar ju vi inför julen. Det här är innan jul. Vi åker ju upp till Tärnaby. Exakt, och vår redigerare går på ledighet. Så vi filmar in det här innan jul. Även om vi kommer upp efter dig. Ja. Ja, det är väl det vi har gjort. Men vi ska filma lite där uppe också. Vi ska filma lite där uppe också. Och det kommer ju senare då. Ja. Ja. Men livet rullar på, så att säga. Hur går det med försäljningen? Jo, men det går framåt. Ja, vi har haft några visningar. Ja, som sagt, vi säljer ju bara om vi får rätt pris och sådär. Men vi har inte fått någon bud än, men det har varit lite visningar och kik. Och, folk verkar väldigt intresserade. Ja. Sen tror jag folk är väldigt avvaktande den här perioden. Jo, men så är det ju. Alltså du vet precis innan, typ, det kommer väl ut mycket hus i januari, har jag hört. Och så, sen är det ju också, det är ett speciellt hus. Inte färdigt. Nej. Nej. Inte helt färdigt, men ändå, det är, ja, vad ska man säga, det är ett hus som är lyxigare än sin tomt, om du förstår vad jag menar. Ja, fast jag fattar inte vad det är för fel på den här tomten. Alltså, du nej, säger nej, alltid inte så. Utan så här, jag förstår dig. Normalt så byggs inte ett sånt här hus på en sån här plats. Nej. Då håller man nere allting, bygger svensk standard och allting. Mm. Men bygger du någonting som har typ sjöutsikt och sådär, då fläskar du på. Ja, men då är det ju så här 35 millar för ett sånt här hus. Ja. Så därför finns det inte statistik heller på riktigt där. Och det är därför man inte riktigt vet så här, ja, men var ligger faktiskt... Vi har ju våra värderingar från värderingsmännen. Precis, men de har väl haft svårt med det också. Liksom, ja, just, absolut. Ligger... Ja, för det finns ingen statistik på liknande hus. Nej, så det blir spännande. Ja, smakar bra. Smakar jättebra. Smakar blä. Nej. Ja, men det var ganska många, eftersom förra avsnittet så gick vi igenom lite husförsäljningar och sådär. Det var många som undrade lite så här, tyckte det var konstigt att vi skulle sälja på grund av att vi har byggt vårt drömhus och nu ska vi röra på oss direkt. Frågor på det? Jag tänkte det var så många som hade skrivit det så här. Okej. Ja, jo, men det kan jag förstå att det blir så. Vi byggde ju vårt drömhus. Ja. Alltså vi gjorde ju det. Ja. Och vi älskar det här, som jag sa till dig tidigare också. Att så här, jag hade ju velat ta med alla val till nästa hus. Mm. Sen blir ju inte livet alltid som man har tänkt sig. Nej. Ni vet ju att vi har varit med om massa skit. Man ska inte skylla på andra, men fan, vi har gjort dåliga val. Helt enkelt. Alltså med val av folk. Blivit lurade hit och dit. Och liksom, vi har inte, alltså, vi vill ju bygga klart det här, men vi har inte råd, helt enkelt. Som sagt, vi har råd att bo kvar, vi har inte råd att göra klart det. Nej. Och det är så synd. Och jag ser liksom inte när vi ska ha råd att göra klart det heller. Nej. Livet händer. Så att då testar vi där. Och så får vi se. Det är fortfarande vårt drömhus. Ja, jag vill precis. Fortfarande bo här. Det vill du också. Men exakt. Det är så här, livet händer. Ja. Det är därför.
Så är det också. Och det är klart att vi skulle kunna bo kvar, struggla, bygga klart om 3 år och göra allting. Men vi har mer planer i livet som än gör bara... att vi behöver lösgöra det kapital som gick över gränsen. Exakt. Vi behöver... Vi behöver leva också. Ja, det också. Men vi behöver bli lite likvida ett tag så att vi kan göra de typerna av investeringar. Mm. Som kanske inte bara handlar om ett nytt hus och renovera eller bygga ett nytt hus eller så. Nej. Utan det är utöver det som behöver ha lite cashflow. Exakt. För att bygga våra drömmar. Ja, men förhoppningsvis så behöver vi inte flytta hem på ett tag. Nej, det här alltså, vi lever ju som att vi lever här. Ja, precis. Och det tar tid att sälja antagligen, därför vi redan börjar nu. Ja, alltså, precis. Och så kanske det inte blir en försäljning heller. Då får vi bygga en ny plan på det. Exakt. Det är lite så vi tänker. Ja. Vi går dit vinden blåser. Det gör vi. Och här är det lite packningskaos då. Tvättmaskinen går på fullt. Det är komplett kaos här. Det är kaos. Vikta kläder. Ja. Det ska ju inte ligga här. Nej, det ska det absolut inte. Så det är därför det ser ut som en liten kaos. Jag ber om ursäkt för det. Det gör ingenting. Nej. Och nu undrar ni säkert... Vad gör du den gamla Malmbyrån här ute? Ja, det ska vi visa er. Och det är väl lite roligt också att vi satsar lite på nya möbler i vårt... Ja, men vadå? Nya möbler spelar ingen roll. Nej, alltså, man kan alltid flytta med sig. Nu har vi valt möbler som vi vill ta med oss. Ja, och den där möbeln, den var tillfällig möbel som vi fick hem hit, alltså in i huset. Så och det kommer vara en tillfällig möbel för mig nere i garaget. Exakt, vi kan visa det lite sen också på planen. Som kan komma och hjälpa mig bära ner den. För jag klarar, alltså jag tror inte att jag vågar inte göra Nej, det. Nej, jag vet, jag bar upp den där med en byggjobbare. Ja, och det var tungt. Det var tungt. Ja. Speciellt genom den här kröken. Precis. Och jag vill inte att... jag ska tappa och så bara, oj, ursäkta. Exakt. Ja. Exakt. Nej, men vi går in och visar. Ja, det gör vi. Och vi har ju verkligen kört en liten update i vårt sovrum. Ja, visst. Och inte jättemycket. Nej, men jag vill inte visa. Varför vill du inte visa? Ja, du visar när du filmar så. Exakt. Ja. Jo, men kom in och titta. Da-da. Ja. Äntligen lampor. Jajamän. Ja. Det blev inte så mysigt som jag hade tänkt. Nej. Ljuset är lite... Ja, nu ser man hur de ser ut. Ja. De är fett nice. Alltså, de är skithärliga. De är jättefina. Och den funkar nu. Ja. Den har vi haft ett tag. Men här sen, är i alla fall... Ja, det vill vi vill visa. Alltså, jag tänker så här. Jag vet inte om ni såg den här. Vi var ju inne i Chili's butik. För ganska länge sedan. Kommer du ihåg det? Ja. Alltså det var ju, vi hade inte ens flyttat in. Och då stod den här där. Och jag var ju så här, jag bara, gud, den här är så fin. Jag skulle vilja ha den här i vårt hus. Men jag visste inte vart vi skulle ha den. Och sen så nu när vi skulle köra en liten uppgradering med lite grejer. Då kände jag bara så här, nej, alltså nu blir det den. Alltså hur fin är den inte? Ja, jag sa det till dig direkt vid förkutten. Ja. Bara, gud, vilket lugn det blev. Ja. För vi har ganska lite såna här verkligen träbetong förutom golvet då. Ja. Men, det ger ett sånt lugn, just trä. Ja. Alltså jag älskar den. Ja. Och den var så mycket större. Den fick ju verkligen precis plats här, vilket var min så här, den kanske är för stor. Ja. Men det blev skitbra. Vi har ju en alldeles för stor tv här inne dock. Så alltså, försök titta bort den här tvn för den är fan för jävlig. Glöm den. Men vi har inte råd att köpa en ny. Nej. Så att vi får dras med den där. Den här eller köpa ny, det kommer ingen till tv här inne. Vi ska ha projektor. Nej, det ska i vi inte. Taket, ska men här, kolla, här är ju liksom... Alltså, Valle har ju gått loco när han var 2 år liksom, på den här tvn. Nej, men alltså det är repor på hela... Men det stör inte så mycket i och för sig. Nej. Det syns bara när den är avstängd. Ja. Men hur som helst, den här. Alltså den är fantastisk. Nu är det ju lite kanske rörigt där inne. Jag har ju bara packat upp lite... Återigen, det är inte rörigt. Enligt mig är det lite rörigt. Ja, men... det är absolut inte rörigt. Nej. Men då har du liksom plats för dina kläder. Vi har till och med alltså, en hylla tom här inne. Jag älskar... Jo, men vet du vad jag älskar? Det här är så sjukt för mig. Jag älskar att lämna tomma hyllor så att du har plats för mer. Ja. Det är så jättekonstigt. Men den här är i alla fall... Vi kommer länka de här grejerna vi visar upp här nu, här nere. Och den här är då från Chili, som jag sa. Och de har ju en sjuk mellandagsrea nu. Så att om ni ska, har ni spanat in någonting eller ser någonting ni gillar här nu så gå in och köp det. Mm. Eller hur? Riktigt nice. Älskar den. Sen har vi även då nya sängborden. Yes. Mm. Och vi har ju velat ha, vi hade ju gamla sängbord som jag hade köpt från Sara för länge sedan. Ja. Och de var väldigt små och det var ju de som fick plats i vår förra lägenhet bara. Så nu körde vi en med låda och det är ju någonting vi båda har saknat.
Ja, verkligen. Ja. Att kunna gömma undan lite. Ja, men för du har alltid din klocka, dina hörapparater, alltså lite grejer på din här som står. Snusdosa. Ja, men du vet, det är alltid så på morgonen. Jag vet inte vad jag ska göra av det, för då får ju det stå kvar. Precis. Nej, det gör du inte. Jag tar bort dem. Du lägger det under sängen. Ja, jo, det, dina hörapparater har jag gjort, ja. Men, så nu har du ju liksom en låda där du bara kan lägga... Undrar vad jag har i lådan. Ja, det var en sladd. Så här renlig är jag. Alltså, du vet, det är så här... Det, men så är ju jag. Ja. Så är det ju. Och de här älskar jag också. De finns också på Chili, såklart. Och de passar perfekt här. Mm. Färgen, alltså jag var också lite inne på så här, ska vi ta trä? Men då tyckte jag gränsen var för mycket. Alltså du vet, golv, trä såna, träden. Alltså då tycker jag så här. Men, vet du vad jag skulle vilja ha? Nej. Hela bakom. Ja, just det. Trä. Ja, men då, man får ju vara lite så här, du vet, just med för mycket trädetaljer. Man får verkligen överväga lite. Tänker jag. Och sen har jag beställt som inte har kommit. Jag kan faktiskt klippa in här vilken jag har beställt. En matta som kommer vara liksom... Alltså den kommer ju gå fram typ ända hit. Ja. Och ligga typ under hela. Så den är väldigt stor. Ja. Jag tror jag tog 320 gånger 240. Den är lika stor som... Ja, men precis. Den är lika stor som den där. Så den kommer ju verkligen liksom typ täcka golvet. Och det var ju, om ni minns så har jag ju sagt så tidigare. Ja. Att jag inte vill ha en... Helt täckad. Nej. Jag vill ha en som jag kan ta bort. Ja. Så, tips. Behagligt. Alltså jag vill ha en vinterstuga i exakt det här. Ja, den här färgen var så fin. Alltså det är så här, det är svårt att hitta en perfekt träfärg tycker jag. Verkligen. Jag tyckte den här var magisk. Så. Men nu är det här ett riktigt Chili-rum. Ja, det är det verkligen. Ja. Sängen är också från Chili, om ni kommer ihåg det. Våran fantastiska 2-10-säng. Ja. Kommer du ihåg vad den hette? Romance Lyx typ. Ja, för jag tyckte det var lite så här roligt namn. Ja. Romance på en säng. Och Lyx. Och Lyx. Ja. Lyx, man älskar ju Lyx. Det gör jag. Det vet ju. Men den är också fantastisk. Alltså, verkligen. Det är svårt att hitta en fin... Nu snackar jag färger här hela tiden. Men det är faktiskt svårt att hitta typ en fin beige färg. Mm. Alltså lite sånt. Jag tänker ju verkligen på det. Och den här är perfekt tycker jag. Ja. Så här ljus, lite kallare. Alltså mot den varma väggen. Ja. Varma färgen i rummet. Ja, alltså, jag älskar. Sen kan vi visa lite i Valles rum. Han har ju verkligen saknat någon lite mer förvaring. Och då hittade jag den här. Som jag byggde ihop helt själv igår. Ja. Ja. Den är ju så nice. Och då tänkte jag typ till böcker. Nu har jag bara lagt hans bilar där. För jag har inte riktigt bestämt. För det här kom igår. Vad jag ska ha där. Jag tänkte kanske spel. Men sen kom jag på att alla olika spel är väldigt många olika färger. Så då kände jag att nej. Då får det ligga i lådan. Ja. Ja. Så det blev hans bilar istället. Så han liksom lite lätt tillgängligt. För det har ju varit lite i de här rummen så här att de... inte riktigt leker med saker. För att allting ligger antingen där. Eller i lådorna där. Så att det är ingenting som är framme riktigt. Nej. Så de då får typ fråga dig. Om ja, men de får fråga mig om de vill ha typ så här. Ah, vad är skateparken? För jag vet precis vad som ligger i lådorna. Och det ska ju ligga det i rätt låda. Alltså mina barn kommer bli så förstörda av mig. För att jag är ju sån sjuk organisering. Jag är ju så här: nej, det är fel låda. Tror du inte? Vallen när han flyttar till studenthem. Ja, nej, men han är ju redan så. Han är ju lite så här: det ska ligga där. Ja. Varför ligger det inte där? Jag är så här, jag vet inte varför det ligger inte där. Nej. Älskling. Nej. Alltså, men då är det mitt fel. Det är alltid ditt. Ja. Det är inte jag som lägger det på fel ställe. Nej. Men jag älskar den här. Och tyckte det var fint med lite så här ljusslinga också. Ja, väldigt fint. Jag minns ju inte namnen på alla de här grejerna. För det är jättesvårt att komma ihåg. Ja. Men så jag skriver allting där nere. Så att ni hittar allting vi har köpt. Mm. Det är vissa grejer som heller inte har kommit. Som jag sa med mattan. Men vi kan kolla i Livias rum. Vad jag ska ha där. Tada! Till henne har jag ju beställt ett, det är inte ett sminkbord, det är egentligen typ ett avlastningsbord. Och det har varit lite problem här, just för att den här väggen är typ 38. Ja. Så att jag har liksom försökt hitta någon som, många är ju så här 45 djup typ. Då går hon ju ut hit och det vill man inte riktigt ha. 40 är överkomligt, eller hur? Ja, för den här är typ 39, den är verkligen så här precis på gränsen. Så du har hittat ett, jag kan faktiskt klippa in det här. Som sagt, inte har kommit än. Men det ska ju stå här då till henne. Så himla mysigt. Hon är så peppad på det. För hon vill liksom duka upp sina sminker. Alltså nu sminkar inte hon sig så mycket. Det är inte det. Men hon tycker det är kul bara. Ja. Eller hur? Det blir fint. Ja, men det blir fint. Hon vill ha lite, så här, vet, lite borstar och sånt. Hon sminkar sig inte. Men hon tycker liksom att det är lite roligt. Kan hon ha sin arm där också? Ja, alltså, den här är så oklar. Alltså vad är det här? Varför vill hon ha den? Ja. Det är så det var så sjukt. Hon ska måla naglar. Ja. När hon kom och hade den mellan benen. Hon bara, min ben är så gott sönder. Var får hon det? Nej, var får de det här ifrån? Det är så konstigt. Ah. Alltså helt sjukt. Sen har vi också beställt grejer till garaget. Som du har beställt. Ja. Ska vi gå ner och... Jag vet inte ens hur du har planerat. Kan inte du visa mig? Ja, men det kan jag. Ah.
Vad är det här för någonting? Ja, ah, det var en skidoutfit jag tänkte kanske låna av Janni. Ja. Men alltså jag för tärna? Inte. Ja. Men det var, hon sa att det kanske inte var riktigt en skid. Alltså det är mer en så här, du vet, gå till middagen, Alpbyn outfit. Ja. För att jag tänkte så här, de här, hur ska jag ha dem i pixerna? Då har man dem i pixerna. Ja, fy ja, och det får man inte. Vad oskönt. Nej, det är väl inte så oskönt. Men det får man inte för dig. Jag har för mig att du har sagt något så här, det är riktigt så här Stockholms grej. Ja, fy. Ja, fast jag är ju från Stockholm, så jag vet inte. Men jag tyckte den var väldigt fin. Ja, men det är inte ens en Stockholms grej. Nej, vad är det då? Nej, bara... men det är bara så här, nej. Nej, okej, okay, jag får inte ha det. Nej. Men alltså, jag älskar de här. Var den inte fin? Ja. Men vi får se, den ligger på kanske. Ja. För att jag måste börja tänka lite mer praktiskt för stil. Alltså just där uppe. Vem är du? Nej, men jag måste göra det. Jag har en annan jättefin skidoutfit ja, också. Så det är okej. Bra. Det är okej. Ja, men då kör vi kan garaget. Jag ha kvar den. Ja. Mm. Okej. Okay. Det här är någonting jag kommer sakna om vi flyttar. Ja. Eller det kanske vi kan göra i nya huset också. Men just, alltså jag menar inte garaget. Nej. Nej, jag menar att lamporna tänds när jag går in i ett Jaha, rum. Det är någonting som jag... Jag tänkte, varför skulle du sakna mitt garage? Nej, det skulle jag absolut inte. Ja. Men alltså, förstår du hur skönt det är? Ja. Det är när jag är hemma hos folk och går på toaletten. Jag är så här, hallå, varför tänds det inte? Ja, barnen också när de är hemma hos dem. Hon är ju så här, de bara, hallå, vad händer? Varför tänds det inte? Man bara, du måste tända lampan. Men nej, så här är väldigt soft. Ja. Alltså jag rör inte ens en lampknapp typ. Nej. Nej. Så, och så Ivon Lighten är ju... Ja, den är faktiskt cool. Jag ångrade ju mig där. Så du hade rätt. Ja. Vad hade du tänkt min cykel, måste jag bara berätta. Den har varit borta i 10 år. Ja. Och nu har den kommit tillbaka till mig. Jag hade den utomlands i Monaco. Spännande. Där. Vem flög med den liksom? Nej, den körde truck med. Aha, okej. Okay. Ja. Jag tänkte så här, komma på flyget med den där? Ja, det vore sjukt. Det vore sjukt. Men det kan man göra. Ja, det kan man göra. Jo, så jag har tänkt i alla fall. Mm. Det är ju att jag ska få bort det. Framförallt alla mina kläder, crossgrejer, skidkläder. Varför ser det ut sådär? Nej, men därför att du har så brutalt mycket grejer. Nej, men nu har jag ju rensat. Mm, fast du rensar ju inte ur. Det var, jag sa ju det till dig. Jag vet att du, det här ligger i varmt om hjärtat nu. Men jag sa ju, alltså du har ju 15 par skidstrumpor. 14 par liksom skidkläder. Alltså man behöver inte så mycket. Vad är det? Hur många väskor har du? Ja, men det spelar ingen roll. Det är någonting jag använder i vardagen. Hur ofta åker du skidor? Ja, men jag du hinner inte ens använda. Ska jag köpa nya då eller? Nej, men du hinner inte ens använda alla skidoutfits på en semester. Du åker aldrig skidor längre. Så åker vi upp till Tärnaby 7 dagar. Okej, okay, har du med 7 outfits då? För du ska byta varje dag. Ja. Du gör inte det. Nej, då, nej, tro mig. Du åker upp dit och så, du tar inte ens med dig någon. Du har någon uppe i Tärnaby som du har på dig. Det stämmer faktiskt. Ja, så det är så onödigt. Men du får göra vad du vill. Mm. You do you. You do you. Får jag berätta klart? Ja, fortsätt. Det jag hade tänkt göra är att jag har beställt 2 av de här lagerhyllorna. Mm. Vi skickar upp dem på bild här. Jag kommer beställa 2 stycken till senare. Ja. Men just nu börjar vi med 2 stycken bara för att få det gjort. Mm. Då lägger jag 2 stycken där, precis bredvid uttaget, vägguttaget som är där. Mm. 2 stycken. Sen kommer jag hänga det emellan till nästa 2. Mm. Det kommer bli så snyggt. Då kan jag dela upp det med att ha alla motorgrejer där. Alla skidgrejer där. Mm. Alltså och så, jättebra. Och så hängstång emellan. Ja, det kommer bli så fint. För det är så här, nu är det sån oordning. Eller, det är helt okej. Men det är fortfarande oordning. Ja. Och man vill ju ändå kunna ha typ så här... Jag vill inte ha såna här lådor. Nej, alltså det går ju inte. Det är samma sak som så här, vi skulle bygga upp de här grejerna och hitta inte var en hammare liksom. Alltså, nej, den är fortfarande borta. Den är fortfarande borta. Det är så här, allting bara försvinner. Ja, hela den möbeln spikade jag med den här. Ja, alltså det är liksom, det är helt otroligt. Nu menar vi har typ 5 hammare, men vart är de? Ja. Alltså det är så här, för allting bara ligger utspritt. Ja. Så det kommer bli jättenice att få till det där. Mm. Sen tänker du ha någon arbetsbänk typ där eller? För jag antar det eftersom att du har... Yes box, men uttag. Frågan är, det är beroende på, om jag inte säljer nu, då kommer jag köpa en. Ja. Och då skulle jag vilja köpa en som heter Marolo, men den kostar ganska mycket pengar. Ja. I värsta fall så blir det Biltemas, i värsta fall. Ja, i värsta fall, det är också bra. Och det är skötsamma, det är så här verktygsgrejer. Verkligen, det är lite så jag känner också. Men det skulle varit snyggt, förstår ni, bara rada upp det, och sen så vill vi kunna få in bilen här. Ja. Ja. Så att allt det här är ju också, jag har ju rensat vissa grejer nu. Tanken är ju att motorcyklarna ska stå här. Precis. Så att de här grejerna, alltså det är ju bara, det är faktiskt väldigt få kartonger. Nu är många tomma här. Mm. För att vi bara ställt dit dem för höstundervisning. Men det är ju typ så här, det kanske är de här kartongerna som vi behöver verkligen spara. Ja. Och då vill ju jag köpa så här fina backar. Mm.
som man kan ställa saker i. Och då kan vi ha dem liksom i ett annat rum. Ja. Inne i teknikrummet till exempel. Där har vi plats. Och har liksom några stycken. Ja. Så att det blir liksom ordning och reda här. Det är ju planen. Det är planeten. Jag planerar ju fortfarande som att vi verkligen ska bo här. Jo, men det får vi göra. Ja, men det får vi göra. Ja. För det är vårt hus. Och det är så här, nu gör vi ju så. Men sen får vi se om framtiden vill annorlunda. Ja. Eller och den här soffan är ju också från Chili. Men den har jag ju sett tidigare. Ja. Jag tror att jag aldrig har fått så mycket frågor om någonting som om den här soffan. Den heter ju Ramna. Det kommer jag ihåg för jag har skrivit det så många gånger. Mm. Och min kompis Greta köpte likadan. Älskar den. Mm. Så den är fantastisk. Det är verkligen tips. Den är säkert också på rean. Jag vet inte riktigt vad som är på rean där på Chili. Men det är ju mellandagsrea. Så ni måste kolla. Ja. Och om vi lyckas lösa en kod... Så skriver vi den här. Ja. För jag har inte fått någon klarhet i det än. Okej. Vi får se, i så fall skriver vi den här. Ja, ja men nu har det varit jul då. Mm. Hoppas du har haft en bra jul. Och hoppas att ni har haft en bra jul. Mm. Nu till det viktiga, Mickis. Mm. Kommer du ha någon nyårslöfte? Jag har varit lite dålig med nyårslöften på senaste tiden. Men i år ska jag försöka att träna mer styrketräning. Mm. Det är så classic. Många brukar ha väl att träna, men för mig är det ju... Jag kommer inte igång med styrketräning, jag tycker det är tråkigt. Så att det är det, mer styrketräning så att det blir stark. Ja. Och hitta typ glädjen i det, det skulle jag vilja göra. Ja. När man ser resultat. Skulle även vilja äta bättre mat. Jag är väldigt duktig på att byta ut alla mina mål till mackor och fil typ. Ja, det är inget bra. Nej, men det är ju för att jag... Och jag är på dig varje gång. Jag vet, men det är ju för att jag gillar inte riktigt så mycket mat. Nej, alltså, jag älskar ju mat. Ja, men kanske blir bättre med så här HelloFresh då, och du vet de grejerna. Ja. För att typ... Så här, hitta lite nya grejer. För då kan jag tycka att det är kul. Mm. Men du vet, jag är så trött på varenda dag att stå och laga mat. Jag har ju sett att barnen också borde få en hamburgare. Alltså förstår du, det är så här, jag orkar inte. Just laga jag mat kan i... ju det. Du kan ju det. Ja. Och jag lagar gärna mat, men då måste du säga så här, om jag, så här, ska vi göra det här ikväll? Nej, jag vet, men det är för att du typ så här, ska vi ha kyckling? Bara, jag gillar inte kyckling. Ska vi ha fisk? Bara, jag gillar inte fisk. Nej. Alltså, jag gillar bara kött. Jag orkar inte. Jag menar inte köttbitar. Alltså förstår du, jag vet inte vad jag gillar. Jag gillar ju typ inte mat. Alltså, det är skitjobbigt. Ja. Så det ska jag bli bättre på. Äta bättre mat. Försöka vara snäll mot barnen mer. Inte brinna av så ofta. Och dig. Ja. Ja. Det är bra det nyårslöfte. Du då? Mitt nyårslöfte, det är att frigöra tid. Mm, frigöra tid. Ja, jag vill jobba mer med det här. Ja, göra fler bra videos. Ja. Men... Nu har du ju haft, du har haft så lite tid nu. Så det har ju liksom blivit de här hemmavideosarna. Ja, jag liksom, vet. Och det känns lite tråkigt. Vi vill lägga ner mer tid på det här. Ja, för jag tycker det är så jäkla roligt. Ja, och vi ska dra igång en podd. Ja, det ska vi göra. Mm. Det blir kul. Ja, det är snart. Vad roligt. Vi kommer säga till när den kommer. Ja. Och den ska väl egentligen kopplas ihop lite med det vi håller på här också. Ja. Ja. Det blir väldigt bra. Mm. Men det är väl det enda nyårslöftet jag har egentligen. Mm. Att göra saker som jag tycker är roligt. Ja, det är bra. Ja. Och vad vill ni se mer av här? Säg det. Ja, skriv det, för det hade varit kul att veta. För det blir lite också nu de här månaderna som har varit lite tuffa. Liksom, då är det ju svårt att få till. Mm. Och vi vill inte att det ska vara så. Det är ju jättekul, alltid, när vi filmar så. Och vi vill filma mer. Ja. Men vi vill veta vad ni vill se. Ja. Kanske fler vardagsvloggar. Ska vi börja filma lite hus igen kanske? Ja. Får köra en riktig tour också på det här huset snart. För det har vi inte riktigt gjort. Nej, det har vi inte. Vi har kört en badrumstour. Men nu har jag en 360-kamera. Vi gör en video med en 360-kamera. Det kan vara kul. Så kan man själv gå runt och, alltså, i YouTube så väljer du vilken vinkel du vill se från när jag går runt. Ah. Så det gör jag. Det ska vi göra. Det gör vi en dag som är fint väder så att vi får lite bättre ljus. Ja, visst. För klockan är inte mycket och det är ändå så här mörkt. Ja, det är sjukt. Och det är ju på grund av också att vi inte har någon snö. Nej. Hade vi haft snö, då reflekterar det. Så då blir det ljusare. Du är så smart. Hoppas att ni haft en fantastisk jul. Och gott glöm nytt år. Glöm inte mellandagsrean. Glöm inte mellandagsrean på Chili. Allting ligger länkat här nere. Hoppas att ni hittar något ni gillar. Alltså de har en miljard grejer. Vi har även en till grej, sista grejen nu. Som jag också köpte till barnen som inte har kommit än. Och det är som en liten en fotpall typ. Eller en liten pall. Som är som en hund som du kan öppna locket på och gömma grejer i. Mm-hmm. Jättefin. Vi skickar upp den här. Så ni ser den. Men alltså, så det finns så mycket grejer. Alltså så mycket. Och det är bra, jag skulle säga att det är bra kvalitet från Chili. Mm. Ingenting har liksom gått sönder eller någonting sånt. Nej. Älskar det. Bra.
Bra. Vi hörs när det är nytt år då. Det gör vi. Sköt er. Sköt om er.